Det var bara lite lätta wingovers. Ja, det är som du gjorde förut. Ja. Ja, han jag pratade telefon med. Gör han det? Han ringde mig och alltså, berättade om han skulle flyga. Mm. Jag tror det. Vi ser en blå. Hej då. Där är linet det. Visst, det måste det vara. Lisa kanske ångrar sig. Thank you.